Ja, Johan heter jag. Tänkte prata lite grann om statistiska undersökningar och speciellt urvalsmetoder och felkällor, som du kanske har gissat det står här i rubriken. Det här är en del av matte 2b och 2c, där vi håller på med statistik, och jag tänkte göra en video på det här då, som sagt. Du kan hitta den här videon och den här presentationen så på den här adressen där nere, om du skulle vara intresserad. Så, vi tänker oss att vi ska göra en undersökning. Vi ska kolla hur stora inkomster hushåll har i Sverige. Sådär, det finns de som är mamma, pappa, barn. Det finns de som är ensamstående mammor. Det finns de som är mamma, mamma, barn för den delen. Det finns fempersonshushåll, enpersonshushåll och sådär. Och vi är nyfikna på hur mycket pengar får de här in per hushåll. För det vill vi veta av någon anledning. Ett alternativ vi har då är att gå runt och fråga varenda hushåll i Sverige vad de har för inkomster. Det finns väl kanske, jag vet inte, 4 miljoner hushåll. Kanske lite överdrivet, men 3-4 i alla fall. Och det vore ganska mycket jobb att göra det. Men vi skulle kunna göra det, och det blir den säkraste undersökningen vi kan göra. Det kallas för att göra en totalundersökning, när man tar med alla i hela populationen i undersökningen. Population här är ett ord som är värt att lära sig. Population är den gruppen man är intresserad av, den gruppen man undersöker. Hela den gruppen. Så en population är på sätt och vis den största möjliga undersökningsgruppen man kan ha. För oss blir det ganska bökigt att göra en totalundersökning, för 3-4 miljoner hushåll är ganska många. Så istället kommer vi göra ett urval. Vi kommer göra något som kallas för en stickprovsundersökning. Där vi undersöker bara en, eller vi tar fram kanske, jag vet inte, 2000 hushåll och kollar in deras inkomster. Och det är ganska fiffigt. Det är rätt mycket skönare att ha 2000 hushåll än 4 miljoner. Sådär. Ja, och det här är vanligt, åtminstone när man har någorlunda stora populationer. Och populationer kan ju vara rätt stora, flera miljoner eller sådär. Men även om det hade varit 20 000, om man vill, jag vet inte, göra en enkät bland lärare i Sverige, det kanske finns 20 000, det är gissning bara rakt av. Men även det liksom är för många för att fråga allihopa, så då tar man och gör ett urval istället. Men det finns vissa problem med att göra urvalsundersökningar eller stickprovsundersökningar. Och de kommer vi till. Eller ja, första problemet är förstås det här. Hur gör man sitt urval? Om vi ska ta reda på inkomster per hushåll i Sverige, hur ska vi välja ut de 2000 hushåll vi är intresserade av? Eller sånt som vi ska undersöka. Och det vanligaste då, eller man skulle kunna tänka sig att vi går runt på vår gata och frågar våra kompisar och sånt där. Men det är inte speciellt smart, för det kan lätt bli snett då. Och det kommer vi till senare, hur det kan bli snett och vad man kan göra åt det. Men det vanligaste är att man gör någon form av slumpat urval. Så här, vi lottar ut vilka som ska vara med. Och det finns två huvudmetoder för det, där den här första är det klart vanligaste. Och klart enklaste. Det kallas för ett obundet slumpmässigt urval. Och då tar man hela populationen i en hatt, och sen så liksom drar man lappar ur den här hatten och ser vilka det blir. Så ibland använder man förstås datorer istället och så här för det här. I vårt fall så kanske man skulle ta, jag vet inte, telefonkatalog och slumpmässigt plocka namn ur den där. Och då blir det faktiskt lite snett, för de som har flera personer i sitt hushåll kommer dyka upp oftare. För det är lättare att råka hitta dem i telefonkatalogen. Och de som inte har något telefonnummer finns inte med heller i vår undersökning och sådär. Så det kommer bli lite snett. Men vi gör någon form av obundet slumpmässigt urval. Alla har samma chans att vara med på något vis. Och telefonkatalogexemplet var lite dåligt här, för det här har inte alla samma chans riktigt. Men i det bästa av världar så är det så. Fördelen med det här är att det är ganska enkelt att göra obundna slumpmässiga urval. Det negativa är att vi måste ha relativt stor grupp, stort urval, för att få hög tillförlitlighet på dina resultat. Ett alternativ, de som jobbar med statistik som proffs, de gör rätt så ofta stratifierade urval. Stratifierat betyder skiktat eller uppdelat eller sådär. Och då, det betyder att man tar och delar upp sitt urval i olika grupper, delgrupper. I vårt fall, när vi kollar på inkomster per hushåll, så kanske vi är speciellt intresserade av enpersonshushåll, tvåpersonshushåll, trepersonshushåll
och så vidare. Vi kollar på hur många som är i varje hushåll. Man skulle också, eller ja, kommer jag till sen. Och då kan vi kolla så här, i Sverige, hur är det med enpersonshushåll? Ja, det är 17% av alla hushåll som är enpersonshushåll, kanske. Tvåpersonshushåll, ja det är 22% och så vidare. Då ser vi till att vårt urval har samma fördelning. Så att vi har ett urval som på något vis representerar hela populationen ganska säkert. Och det ger oss lite större säkerhet. Liksom, vi behöver inte ha lika många i vår urvalsgrupp för att det ska någorlunda väl stämma överens med hela befolkningen, hela populationen. Det negativa är att det är svårt att veta vilka delgrupper man vill ha egentligen. Jag menar, om vi kollar på enpersons, tvåpersons, trepersons hushåll så där, det kanske är mer intressant att kolla på hushåll som bor i städer eller på landsbygden eller med invandrarbakgrund eller hur många barn man har eller vad det nu kan vara. Jag menar, trepersons hushåll, det kan vara två föräldrar, ett barn eller en förälder, två barn. Och då kommer nog inkomsterna se rätt annorlunda ut. Så det kan vara svårt att veta vilka delgrupper man vill ha, och vill man göra det här riktigt bra så behöver man nog ha många delgrupper. Men proffs jobbar ofta på det här viset. Men sen finns det lite andra problem också. Och vi ska kolla här på något som kallas för systematiska felkällor. Saker som på ett systematiskt sätt snedvrider datan vi samlar in. Så att vi kan få det till någonting annat än vad som egentligen är fallet ute i verkligheten. En jätteviktig sak att kolla på är det här som heter bortfall. Det kanske är så att 12% av hushållen som vi frågade om deras inkomst inte svarade. Och då är det ganska lätt hänt att man tror att de som svarade och de som inte svarade har ungefär samma svar. Så att man generaliserar från de svar man fick. Men inte alls säkert. Kanske är det så att de som inte svarade har låga inkomster och tycker att det är pinsamt att prata om det. Så de var tysta. Lätt bli att svara. Eller så har de väldigt höga inkomster och sitter och skattefuskar eller någonting. Och vill inte prata om det. Så att göra en bortfallsanalys är oftast liksom väl värt när man gör en statistisk undersökning. Det finns också mätfel som man kan titta på och tänka på. Det kan vara dåligt ställda frågor som missuppfattas eller sådär. Men det kan också vara frågor som är ledande på ett eller annat vis. Så att man får svar som inte riktigt representerar det man är ute efter. Jag har också skrivit upp otydliga svar som man inte riktigt kan tolka in på ett bra vis. Eller knasiga mätinstrument. Om det inte är enkäter man gör utan jag vet inte, någon form av mätningar i fysik, kemi, någonting annat. Det är egentligen mätinstrument och enkäter kan man tycka är lite grann samma sak. För enkäter är ett mätinstrument för att ta reda på åsikter och sånt. Mätfel bör man fundera över när man gör en statistisk undersökning. Sen ska man också fundera över urvalsfel. Kan det hända att det här urvalet inte representerar hela populationen på något vis? Är det så att jag har gått runt på min gata och frågat folk där vad de har för inkomster? Ja, i så fall så har jag gjort snarare en undersökning med inkomster på hushåll i min gata än i hela Sverige. Är det så att jag oftare har vänt mig till killar än tjejer när jag har gjort en undersökning? Ja, det kanske också snedvrider resultatet. Om det är sådana här saker som återkommer vid varje fråga. Eller så här, för jag menar, man frågar killar ibland och tjejer ibland kanske. Och det står det blir, för det finns både killar och tjejer. Men om man på ett systematiskt sätt frågar killar hela tiden så blir det en systematisk felkälla. Och då snedvrids ens resultat kanske. Yes. Snart framme vid slutet. Håll i er. Vi ska prata till slut om någonting som heter konfidensintervall. I boken så nämns det här som felmarginaler. Jag tycker att det är lite fel att prata om felmarginaler, men kanske är bra ändå. Det här är frågan, hur säkert är det att de resultat jag får fram i min urvalsgrupp faktiskt stämmer med hela populationen? Och då finns det ett specialfall. Om det är så att du mäter procent och andelar, till exempel väljarsympatier, hur många som röstar på ett visst parti.
så finns det en trevlig liten formel att använda. Den ser ut så här. Vi har en osäkerhet i våra resultat som vi kan räkna ut. Den kallas för F i boken som vi använder. Den är, ja, då tar man den här formeln helt enkelt. Jag tänker inte läsa upp den. Men vi har två stycken variabler här, P och N. Där N är stickprovets storlek. Den ska vara så stor som möjligt då, för då får vi låg osäkerhet kan vi se här. Och sen så har vi P här som är den procentuella andelen av populationen. Om vi har 4 miljoner hushåll och vi frågar 4 000 kan vi säga, 4 000 hushåll, alltså en tusendel av alla, då är den procentuella andelen 0,1, för det här ska vara angivet i procent. Så har vi 0,1 här och 0,1 där. Så. Och det är en ganska märklig formel när jag tänker på det. Men det är säkert bra. Om vi har de två värdena här så kan vi stoppa in det i den här formeln och räkna ut vad vår osäkerhet är i våra resultat. Om vi tänker oss att vi då pratar om välja sympatier istället och säger 25% röstar på ett visst parti enligt vår undersökning. Så räknar vi ut en osäkerhet här som är 2%. Eller egentligen 2 procentenheter. Så betyder det att vi har någon form av konfidensintervall som ligger på 25% plus minus 2%. Så vi kan gissa att i hela vår population så är det i så fall mellan, vad blir det, 23 och 27% som röstar på det här partiet eller sympatiserar med det. Och det är inte helt säkert att det ligger till på det viset, men den här formen ger vad som kallas för ett 95-procentigt konfidensintervall. Så vi kan räkna ut att med 95% säkerhet så stämmer våra resultat bra med 2% marginal, 2 procentenheters marginal, om det är 2 vi får ut från den här formen. Så, det kallas för ett konfidensintervall, det här mellan 23 och 27%. Och ibland så kallar man det här osäkerheten för en felmarginal. Om man gör sådana undersökningar och de visar på stora skillnader, så pass stora skillnader att de ligger utanför det här konfidensintervallet, eller liksom gamla sympatierna för det här partiet ligger utanför vårt nya konfidensintervall, då säger man att de förändringarna är statistiskt säkerställda. Det kan man höra ibland på radio och sådär. Så då vet man vad det är. Ja, den här var ju ganska knepig den här rutan får jag säga. Men förhoppningsvis så känns det någorlunda tydligt. Så, ja, kolla här. Närbild på den, kul. Det var ungefär så mycket jag tänkte säga. Vi tar en snabb repetition av det allra viktigaste. Håll i er. Nummer 1, population. Det är den största möjliga undersökningsgruppen. Det är alltså alla vi är intresserade av att undersöka. Stickprovsundersökning är ofta nödvändigt. Då tar man en delmängd av den här undersökningsgruppen, den här populationen. Vanliga systematiska felkällor är bortfall, mätfel och urvalsfel. De bör man tänka på och fundera över hur de påverkar resultatet. Och man kan räkna lite grann på hur väl ett stickprov motsvarar den hela populationen. Och det förutsätter att urvalet är slumpmässigt då förstås. Ja, det var det. Vi ses i en annan video någon gång.